Ja, professor. Då har vi samlat de 7 som du misstänker falskeligen utger sig för att vara forskarstudenter och doktorander. Men du menar alltså att de här ljuger? Egentligen så är jag övertygad om att samtliga av de här ljuger. Det är särskilt nummer 3, 4, 5 och 6. Kan jag be 3, 4, 5 och 6 ta ett steg framåt? Ja, som jag har förstått är det här ett fördjupat förhör med er som är misstänkta för att falskeligen utge er för att vara forskare, forskarstudenter, doktorander. Att falskeligen utge sig för att vara någonting kan ge ett långt straff, upp till 2 år i fängelse. Så, då är detta ett förhör med de 4 anklagade från Chalmers och Högskolan Väst. Du Karin, du är anklagad för att inte vara doktorand, vad säger du om det? Ja, jag förstår inte riktigt vad ni bygger detta på. Ja, Kirste. Vad sysslar du med egentligen på dagarna? Ska jag prata lite med dig, Fredrik? Det ser ut som 20, tycker jag. Är det inte så att du egentligen är 20 och att du bara hittar på allt det här? Ja, det känns bra att du säger så. Men jag är 27. Även jag jobbar med metaller. Om man ska köra vidare på det spåret. Men jag ska ju fästa ihop, eller foga ihop metaller istället. Så det är svetsning som jag pysslar med. Du verkar nervös. Är det här ett problem för dig att prata om det här? Jag tycker jag inte. Och så har vi kommit till dig, Angelica. Du är doktorand, säger du. Ja. Men du har 2 barn, stämmer det? Ja. Det säger sig väl ganska självt att om man har 2 små barn så har du ingen som helst möjlighet att vara doktorand. Det är ju faktiskt en betald anställning, eller hur? Ja. Vi har försökt få reda på vem din chef är, men vi har inte lyckats få reda på om du har någon chef eller inte. Det är klart jag har en chef. Och vem är det? Ingrid. Är det inte så att det där är bara snack egentligen? Kanske professorn har rätt ändå. Att ni ljuger allihopa. Vad är det egentligen ni sysslar med? Då ska vi avsluta det här förhöret, men jag måste säga att jag tror inte alls på er. Vi är ganska metodiska av oss här allihopa, tror jag. Så vi har egentligen bevisvideo där på att det vi faktiskt gör och att vi faktiskt är här allihopa när vi ska vara här. Är det här bevis för det ni pratar om? Att det ni pratar om är sant? Får vi titta på det då? Jag är övertygad. Ni har helt rätt. Ni är inte längre anklagade och jag önskar er lycka till era forskarkarriärer.